Och spela till Lindqvist. Och då leder Färjestad. Var det inte en teckningsvariant där som ger målmässig utdelning efter 14.44? Mikael Lindqvist är 1-0 i Karlstad. Zohorna. Det kommer ett snabbt avslut här. Bengtsson, Zohorna skjuter och nu styrs mål. Nikolesen. 1,5 sekund kvar av perioden när kvitteringen kommer. 1-1 i Karlstad. Burström. Burström som verkar landa på Langhammer. Det ser väldigt märkligt ut det där. På höger... Nu är det några men inte. Pilö chansar lite grann. Och så styr det in mål. Logan Hatsko styr in 2-1 för Oskarshamn med 1.58 kvar av den tredje perioden. Jumbon Oskarshamn besegrar...